Alexander Jarlegren är en 20-årig influencer med drygt 80 000 följare i sociala medier. Vad allmänheten inte känner till är att Alexander Jarlegren är dömd för barnpornografibrott. Han är dessutom dömd för misshandel, stöld, våldsamt motstånd, övergrepp i rättssak och vapenbrott. Hallå YouTube och välkommen till en ny video! Just nu rasar det en kritikstorm mot influensen och han har bland annat mottagit kritik från lokalmedia efter att han hade lyckats förmå en 10-åring att föra över 36 000 kronor till honom. I samband med ett rån beslagtog polisen Alexander Jarlegrens telefon där barnporr upptäcktes i kamerarullen. Polisen hittade ett klipp där två småpojkar hade sex inför kamera samt ett klipp där ett barn blev våldtaget av en äldre kvinna. Alexander Jarlegren dömdes för barnpornografibrott och polisen och hovrätten beskrev materialet som särskilt hänsynslöst. Eftersom Jarlegrens följarskara till största del består av just barn sökte vi honom för en kommentar om hans lämplighet som förebild för unga. Tjena där. Ni har tiotusentals följare i sociala medier men du är dömd för barnpornografibrott. Okay. Hur ser du på det? Amen. Ja, men en bra förebild för barn när man utsätter dem för sexuella övergrepp. Alexander? Skulle du kunna få prata med Alexander? Han är ju dömd för barnpornografibrott. Är det rimligt att man är en förebild för unga barn samtidigt som man utsätter dem för brott? Amanda? Jo, vi skulle vilja intervjua. Ni är ju båda två förebilder för tiotusentals barn som följer er i sociala medier. Samtidigt så har Alexander utsatt barn för sexuella övergrepp. Han har haft en stor mängd barnpornografi i sin telefon. Det vet ni det. Ni vill du se fler granskande reportage om influencers brottslighet? Teckna en prenumeration på Insikt 24 genom att swisha 350 kronor till 123-524-6871. På så sätt stödjer du vårt arbete. Jarlegren driver kontot Idiotpatrullen tillsammans med Amanda Nelson och de har cirka 80 000 följare i sociala medier. Hallå YouTube och välkommen till en ny video! De uppger själva att de jobbar heltid med sociala medier samtidigt som de ofta marknadsför kläder och smyckesföretag i sina videoklipp. Idiotpatrullen uppger oftast inte huruvida annonserna är betalda. Enligt svensk lag är man skyldig att redogöra för betalda samarbeten för att inte vilseleda sin publik. Om ni vill ha skitsnygga kostymbyxor som passar för fest, vardag eller vad som helst, klicka på länken i profilen och sen länken som heter kostymbyxor. Alltså där har vi de absolut snyggaste kostymbyxorna som existerar, det kan jag lova. Paret har hånats i sociala medier på grund av att de ofta sover tillsammans, bor ihop och spenderar nästan all sin vakna tid med varandra utan att vara tillsammans. Alex, vad är det som är på gång? Vi ska sova i vardagsrummet. Ja, skitmysigt. Kolla TV. 01:42. Jag har haft några vänner över. Amanda är ute och festar galet ikväll. Jag har också festat galet hemma. Flera TikTok-profiler hävdar att Alexander Jarlegren är friendzonad och desperat efter kvinnlig uppmärksamhet. Jag tror att det bästa svaret på det här är för att vi inte vill. Hör du? Vi alla vet att det är du som inte vill. Alex vill. Vi alla vet att Alex vill. Ta tag i era liv. Bra, så att in och checka på det med. Jävligt bekväm, man ska säga. Ja, och Nej men Amanda, för Alex bästa nu. Låt han lirka den. Det har gått så långt nu så att han måste prova dina trosor. Ta tag i era liv, gör det nu. Precis. Men influencerns brottsbana började inte i samband med de sexuella övergreppen mot barnen. Onsdagen den 21 januari 2020 klockan 15:08 togs influensen på bar gärning när han försökte snatta två clean drinks genom att gömma dem i sina kalsonger. Jarlegren försökte fly från ICA-butiken men polisen anlände strax därefter och lyckades gripa honom vid brottsplatsen. Han dömdes senare för stöld, våldsamt motstånd och vapenbrott eftersom han var beväpnad med tårgas under stöldförsöket. Den 20 oktober 2019 klockan 18:00 hade Jarlegren och hans kompisar stämt träff med den före detta nära vän. Till den gamla vännen hade de sagt att de ville köpa hans Louis Vuitton-plånbok men istället skulle gänget filma när de hotade och misshandlade den försvarslösa pojken.
Jag lägger in dömdes för misshandel men även brottet övergrepp i rättssak eftersom att han hade försökt hindra offret från att göra en polisanmälan. Han skulle tillsammans med en annan gärningsman sagt: om du berättar något så blir det värre. Ett par månader tidigare, den 10 mars 2019, hade Jarlegren enligt en polisanmälan medverkat i ett rån där en då minderårig pojke rånades på sina kläder och kontanter. Rånet skedde efter att målsäganden hade försökt lämna ortens kriminella ungdomsgäng genom att vända sig till polisen. I detta fallet friades Jarlegren på grund av bristande bevisning. Vill du se fler granskande reportage om influencers brottslighet? Teckna en prenumeration på Insikt 24 genom att swisha 350 kronor till 123-524-6871. På så sätt stödjer du vårt arbete.